Välkomna till en ny vlogg. Det är söndagen den 30 oktober. Klockan är 12:15. Jag vaknade vid typ 8:30. Alltså det här är första gången på jättelänge som jag vaknat och bara, alltså jag är så utvilad. För vi ställde ju om klockorna i natt till en timme bak. Så när jag vaknade kände jag bara, alltså jag är så pigg. För en gångs skull. Så jag kan inte ens försöka som någon. Vilket var jävligt trevligt. Så nu har jag Emil spenderat förmiddagen och käkat lite pannkaksfrukost. Milo vilar jag på helgen. Vi har städat. Badrum, kök. Piffat. Vattnat, växt och alla sådana roliga grejer. Och nu stack Emil till gymmet för att träna. Och jag tänkte ta en promenad in till stan. För jag har en hel del ärenden och en hel del grejer jag ska inhandla. För att i veckan ska jag ha en liten fotografering i studion. Jag har börjat göra lite olika fotograferingar. Vilket jag tycker är väldigt roligt. Så jag ska kolla efter lite rekvisita till fotobakgrunder. Jag vill hitta en fläkt. Jag ska hitta lite typ detaljer som man kan använda i smink. Lite accessoarer. Lite sådana grejer. Och kanske även kika en liten titt in, hos Humana. För på fredag, alltså det är söndag, på nästa fredag, nu fredagen som kommer, så ska jag på en fest hos Kaja. De har någon jättestor lanseringsfest. Också på alla helgorna. Alltså jag hade hoppats att det skulle vara en temafest. Men vi har fått, eller alltså utklädda, men vi har fått ett tema att det ska vara lite så lila, rosa, glitter, glamour-känsla. Så ska se om jag kan hitta någonting som passar till det. Annars får jag gräva i arkiven. Som kallas min garderob. Solen lyser. Något otroligt. SPF. Always and forever. Jag har jobbat väldigt mycket senaste tiden. Långa dagar. Som har gjort att jag inte alls har varit varken pigg eller taggad på att träna. Men en sak som jag har alltid försökt att få in i dagen är att jag tar promenader. Så om jag har möten in i stan eller grejer jag är in i stan. Så promenerar jag in istället för att ta tunnelbanan. Och det blir ändå en 35-40 minuters promenad. Enkel väg. Vilket är perfekt för mig. Så det tänkte jag göra nu. Så vi får se om jag tar tunnelbanan hem beroende på hur mycket jag faktiskt shoppar. En snabb fråga till er. Om ni har sambo eller partner. När ni städar tillsammans. Alltså är ni väldigt känsliga när det kommer till att er partner kritiserar er städning. Eller ert sätt att göra det. För så är jag, Emil. Alltså verkligen. Som nu i morse. Jag är pannkaksqueen kallar jag mig själv. Och han också. Och i morse så skulle Emil steka pannkakorna. Oj vilket, vänta lite. Alltså varför ser det ut som att det är minusgrader? Nej så att Emil skulle steka pannkakorna i morse. Och jag blev väldigt sensitiv för att han ska göra det fel. Och sen tvärt emot när jag typ städar köket är han väldigt så att jag ska göra det fel. Alltså vi är väldigt, vet du det, kritiska mot oss själva och varandra när det kommer till saker som vi normalt gör. Och vi vill att vår partner eller varandra ska göra det lika bra. Men så blir det snarare att vi typ dömer varandra. Så har den här förmiddagen varit. Alltså verkligen. Väldigt dömande. Men jag jobbar på att kunna släppa den kontrollen. För den är fan inte, det är fan inte hälsosamt. Att ha sådana kontrollprov. Sen ska vi se. 12:15. Jättesimpel outfit. Ett par jeans från Levi's. Den här hoodien. Antingen från H&M Man. Eller från Weekday Man. Jag älskar båda de två när det kommer till hoodies. Och sen tänkte jag ha en tunnare jacka. Jag fick hem den här jackan. Från Reebok. Eller Reebok. Reebok. Och eftersom solen lyser. Så tror jag att det kan vara lite svettvarning eftersom jag kommer att promenera. Så jag tänkte att en hoodie med en tunnare jacka, den är perfekt. Så det är kanske inte min snyggaste outfit någonsin.
But it works. Nej. Okej, jag måste byta tröja för det funkar inte under den jackan. Okej, så jag tänkte ha denna tröja, vilket är typ min favorittröja från Adidas March. Men jag har fått sminkfläckar på magen och jag har fått sminkfläckar på armen. Så jag skiter i och jag kör detta. För att jag kommer ändå ha jackan på mig. Jackan på mig och jackan stängd. Så det funkar. Men fan vad tråkigt, det här är verkligen min absoluta favoritlånggammare. Jag har den i svart också. Jag kör en liten fanny pack magväska så här bara över axeln. Och mina AirPods Max. Jag har börjat lyssna på en ny ljudbok. Jag ska se. En feel good författare som jag verkligen gillar är Jill Mansell. På det här BookBeat, inget samarbete. Och nyss nu lyssnar jag på femte boken som heter Kärlek i Cornwall. Och Cotswolds någonting. Alltså det är så mysiga böcker. Det är så mysiga böcker. Så här ser den ut på BookBeat. För er som är intresserade. Jättehärliga. Väldigt feel good. Och många olika parallella, inte berättelser, men olika stories om olika personer som ändå är i samma berättelse. Så det kan jag rekommendera. Okej, okay, let's go. The fit. Yeah. First up, Panduro. Okej, så jag hittade absolut inte allt jag hade letat på. Men jag hittade ett annat kul. Bland annat en möbelfärg. Lite pärlor. Jag skulle vilja ha silverpärlor. Utan hål. Alltså snarare silverpaletter. Helt runda. But I could not find you. Så jag får leta vidare. Off to next location. Det där ska jag ha. Så jag tror bara de har guld och rosa. Det är jättedåligt på letna. Attention. Ah, ja, för det blir de. Jag är hemma. Alltså, oj, det blir mörkt. Klockan är 4:15. Min blåsa håller på att spricka. Men jag har typ hittat nästan allt jag var ute efter. Så jag tänker att ni får en hal nu när jag kommer upp. Jag ska bara tömma min kroppsvikt i kiss. Till mig. Möjligt. Men det är sånt. Är ni också tillsammans med en iPad-kid? Så jag är då hemma, som ni såg. 5:05 är klockan. Och jag ska ungefär vid 7-tiden åka mot söder. För att jag har bokat en restaurang, Gassa, med Lisa klockan 7:30. Så det ska bli jättemysigt, bara hon och jag snackar lite skit. Så jag tänker att jag börjar först med att sminka mig. Jag håller på att koka lite vatten, för jag har lite te. Jag börjar med att sminka mig först. Och så ser jag hur mycket tid jag har kvar för en liten hal. Om inte så gör jag den imorgon, så fort att jag filmar lite inom morgondagen. Vad vi har för sminkning? Kanske typ en liner. Rätt så enkelt. Liner, lashes och en nudle. Sen tror jag att jag ska sätta upp mitt hår i någon form av slarvig liksom klämma uppsättning. Vad tycker ni förresten om nya hårfärgen? Jag har inte pratat om den. Jag hade tänkt att det skulle bli lite mer orangebrunt. Men det blev lite mer rödbrunt, vilket jag inte hatar överhuvudtaget. Jag tror att den kommer fidas väldigt fint med tiden. Så vi får se, men I like it. Det känns väldigt höstigt. Nu sätter vi oss och sminkar oss. Nej, men så en glowy nice bas. Och jag har också köpt lite ögonbrynsprodukter från NYX Professional Makeup i, är det burgundy tror jag, som gör att mina ögonbryn matchar mitt hår mycket bättre, för det är sån röd underton. Så jag tänker det och lite liner som sagt. Och liner med lashes. Den här primer-kombinationen, otrolig. Glow Recipes Watermelon Glow Dew Drops. Alltså om du skakar så är det för att det står på ett stativ och Emil smäller i bordet. Och Milk Hydro Grip. Nu är jag klar. Så nu kommer det inte skaka längre. Det här gör verkligen så att sminket sitter på plats länge. Och den där kombinationen är otrolig. Åh, herregud. Alltså det var så länge sedan jag vloggade nu och jag har glömt hur svårt det är att vlogga hemma. När man är under sommartak och gör två olika grejer. We try to coordinate our lives. Milk på detta. Sen så kommer jag köra en liten härlig kompott när jag kommer till basen. Den här älskar jag. Det är Suiva's Authentic Skin. Och jag blandar den med Lumene's Natural Glow i Light. Och lite av Psy. Det här är typ en liquid highlighter. Så jag sätter i, eller trycker i
en pump eller två så får man ett så fint glow. Så det var min bas. Blev sminket. Jag insåg att jag hade glömt mitt franslim på kontoret. Så körde bara mascara. Fast jag la till, jag vet inte om ni ser de vita små prickarna. Very cute. Och så satte jag på håret i en klämma. Och outfiten tänkte jag visa lite senare innan jag åker. Hon är just nu 5:45. Så jag har 45 minuter på mig att göra en haul. Så nu blir det haul. Så jag tänker, det första jag startar med är Lagerhaus. Ni såg ju att jag var inne och letade efter såna där glitterdraperi, hittade guld och rosa. Och jag frågade en i personalen och på en annan Lagerhaus vid Hötorget så hade de den i silver. Så jag köpte två av varje. Så alltså guld, rosa, den jag faktiskt letade efter, silver. Silver var den enda som inte var glittrig utan bara liksom spegelaktigt. Om jag får med andra som heter iridescent. Så det här ska jag testa att leka med i studion. Den är 120 gånger 220. Så jag tänkte att 120 kan bli för smalt. Så därför köpte jag två. Och allting gick för typ 450. För det var klubbmedlemsrabatt idag. Sen har vi en hel del blandade grejer. Jag gick bland annat in på Kjell & Company. Här köpte jag en organisationsstorage-system. Och det jag vill göra med den här är att jag har sett på Pinterest att man kan göra såna här boxar, typ som snackboxes om man är på roadtrips eller man ska på någonstans. Så istället för att ta med flera olika stora paket så kan man kategorisera här, typ lägga lite kex eller skära upp lite ostar. Så jag tycker att det är perfekt om jag och Emil ska någonstans, åka till hans föräldrar, om vi ska till Skåne, om jag ska iväg. Snackbox. Vad bra det går för mig. Den här är Scrub Mommy, världens bästa skrubbsvamp i köket. Okej, så min kamera så att det funkar. I alla fall, galgen. Inte roligare än så. Jag köpte silverörhängen, sen så köpte jag ännu mer örhängen fast såna här fake piercingar som du kan liksom knipsa åt antingen vid näsa eller öron eller läppar, whatever. Och den här lite längre. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. Så jag är redo att åka hemifrån och tänkte bara visa min outfit lite snabbt. Inget jättespeciellt, men jag körde en fake queen trenchcoat från Naked. En kavaj som jag har köpt på Humana. En tanktop som jag också köpt på Humana. Och sen har vi ett par kostymbyxor från Bella Hadid x About You. Min Dior sedelbag. Och sen så tänkte jag ha mina Prada loafers. Sen har jag slängt på lite olika ringar. Det här är guldfynd. Det här är safira. Det här är muli. Ska vi se här vad jag har. Safira, muli, okänt. Så nu åker vi mot Gaza. Cheers. Alltså jag har ju lärt mig att äta oliver sen jag träffar, eller det här året egentligen. Och Lisa tror inte på det. Så nu vill hon vill ha bevis på detta. Okej. Och du gillar det? Mm. Mm. Bra jobbat, Emil. Det är Emil. Jag gillar det. Vi tog samma rätt. Det här är, jag kommer inte ihåg vad det var för pasta, men det är med tryffel och svamp och parmesan. Det är så. Yummy, yummy. Update time, klockan är 10:10 och jag ska nu göra mig ordning för kvällen. Jag är måste kolla lite på American Horror Story. Jag har sett alla säsonger förutom den som kom nu. Och Emil har inte sett någonting, så vi kollar just nu på Murder House, första säsongen. Och alltså det är så jävla bra. Det är så jävla bra. Och sen efter det tänkte jag gå och lägga mig, för imorgon bitti har jag ett läkarbesök som jag är lite nervös över. Men jag tänker att vi snackar mer om det imorgon, för det är väldigt viktigt. Så godnatt och tack för idag. Och så ses vi imorgon. God morgon, det är måndag och klockan är 7:50. Alltså så jävla skönt att vakna upp idag runt 7. Och så var det ljust ute.
Så jag njuter av de här veckorna tills det blir mörkt igen. Som Emil så snabbt påpekade att det här kommer bara vara en vecka. Men otroligt skönt. Jag känner mig fortfarande lika utvilad som jag gjorde igår. Och om det är placebo eller inte, för att jag har sovit en extra timme igår, I don't know. Så jag ska ju på läkarbesök nu idag, som jag nämnde igår. Jag ska på cellprovstagning. Men jag tror att jag ska ta ett vävnadsprov som jag gjorde när jag knipsade bort min cellförändring. För att jag hade ju cellförändringar när jag gjorde mina första cellprovstagningar. Jag gjorde typ, jag tror jag tog 3 cellprovstagningar för att du skulle se om de var försvunnit naturligt, vilket man gör till en början. Man bara låter det gå för att normalt försvinner man av sig själv. Men mitt gjorde inte det, så därför kan vi gå in och knipsa bort en bit av min livmodertapp. Och det som var jobbigast där var ju att jag fick en man, vilket jag tyckte var lite jobbigt. Jag har dock inte mycket problem när det gäller sådana, alltså varken så sjukhusbesök. Det enda jag tycker är lite jobbigt är blodprov. Men sådana grejer, jag är ändå helt okej med det. Men idag fick jag också en man, jag vet inte om det är samma man. Och jag vet inte om det blir en sån knipsning som jag gjorde då, eller om det är bara ett annat form av prov. Men jag är lite nervös, för att jag tyckte, jag vet inte. Det är hela situationen med mannen och eventuellt knipsa som jag tycker är lite jobbigt. Men jag vet att det går jättesnabbt och det är så viktigt att göra de här proverna och ta de här besöken på allvar. För att det här är ett sånt enkelt moment egentligen som kan hjälpa och motverka att man faktiskt får livmoderhalscancer och ännu mer problem i framtiden. Så gå på din cellprovstagning när du får kallelse när du fyller 23 och fortsätt med cellprovstagning när du får återbesök och nya kallelser. Jätteviktigt. Så jag ska åka hemifrån om ungefär 40 minuter. Så jag sitter här bara och dricker mitt kaffe i lugn och ro och tänker på vad jag ska på mig. För det är faktiskt en grej som jag kan rekommendera när ni ska ta cellprov, är att ha typ en stor hoodie och typ träningstights eller någonting. Så att ni kan ta av er tightsen och sen fortfarande hoodien på, typ över rumpan ish, och sen bara dra upp den när ni ligger på britsen. För att första gången jag gjorde det så hade jag en liksom en topp och byxor, och man får ju någonting att hålla runt sig, men liksom när man ligger där på britsen är det skönt att bara ha någonting som man känner som liksom en lite filt trygghet. Och jag tänker att jag checkar in med er efter besöket. Så kommer ni säkerligen se en Felicia som har övertänkt allting som vanligt, och sen kommer vara förhoppningsvis jättecool. Hoppas på det. Alltså, det här är så jävla ironiskt. Alltså sekunden jag stänger av kameran så ringer det ett dolt nummer. Och det är den här IVF-kliniken som berättar att läkaren är sjuk. Så det blir ingen behandling idag. Så det var lite ironiskt. Hon skulle återkomma om ny tid. Så det blir inget läkarbesök. Nej, ja, då får jag hoppas att jag kan på minsta tid. Det var ju tråkigt. Okej, men då är min fråga. Om vi istället, nu ska jag visa här mitt lilla köksbordkaos som ni har sett. Vi har ju inte grejer överallt här. Men, det här är våra nya köksstolar. Vi köpte lite så olika, vilket jag tycker är väldigt mysigt. Vi köpte 4 stolar för runt 1 och 1, vilket är väldigt bra. Och det är den här blåa, som, den är jättefin, men den passar inte riktigt in i vår lägenhet, tycker jag inte. Så den här funderar jag på att måla om idag. Jag tänkte först spackla hålen, men jag tror fan bara att jag ska köra på hål som den är. För att jag tycker det är lite charmigt att den är lite sleten och lite repad. Så då kanske jag gör det istället nu på förmiddagen. Spännande! Ja, vi får se hur det här blir. Alltså jag vet inte om det här är the best plan I've ever had or the worst. Men jag har i alla fall färgen som ni såg att jag köpte igår. Furniture paint, grön, panduro. Och sen har jag hämtat igen en liten roller. En liten roller. Den är dock inte helt ny. Så frågan är liksom hur jämn och fin den blir. Och en liten, eller mindre pensel. Som också känns helt ok. Samt ett litet sådär, lite, vad heter det? Rollerfart. Roller. Ja, roller. You get it. Det är färgen då. Så nu har jag inte gjort någonting med stolen. Jag har inte primat den, jag har torkat av den. Jag har inte spacklat någonting. Men det får vara. Alltså tycker jag, den får vara. Den får visa att den har varit med om grejer. Ja, vi börjar köra va?
första lagret klart. Jag tycker faktiskt att det blir jävligt snyggt. I'm happy. Så klockan är 12. Jag har hållit på och jobbat nu under förmiddagen. Så att massa mail, redigerat och packat en jävla massa grejer för den photoshooten jag pratade om igår. För jag vet inte riktigt vad jag vill ha och vad som... Via kläder och accessoar och whatever. Så att jag har packat ner allt det bara kan gå bra. Och outfiten blev detsamma som jag pratade om i morse. Svarta hoodie som jag köpte på Weekday. Otroligt, älskade. Och ett par trendy sites. Så nu så ska jag bära ner allting som jag packat. Hämta en fläkt också i källaren. Och sen bege mig till kontoret. Så jag är framme in the office. Och jag tänkte visa er att det är det här rummet som vi har byggt upp. En liten studio som man kan stå i. Alltså för att min andra studio där inne som jag sitter och filmar i. Den är så låg så man kan inte skjuta stående. Så här har vi satt upp tre verktygshästen. Och jag ska hämta in ut det vita också. Och sen här borta har vi min lilla station med grejer. Det här är två barstolar. Som jag ska bygga ihop och ett litet bord för att kunna ha en liten sminkstation och kunna sminka utan att behöva stå så här. Det är så jävla icke-ergonomiskt så att ben, bord, stolar, jag hämtar fläkt, hämtar pall. Det är så mycket och den här bakgrunden ni ser här, eller ställningen. På den här ställningen ska jag sätta upp de där glitterdraperierna som jag köpte igår. Silver, guld och rosa. Ska sätta upp här lite fint. Ja, så jag tänker att jag bara börjar bygga ihop och fixa och trixa och dricka te. Mish. Men jag har fått väldigt mycket gjort. Och jag har preppat jättemycket inför fotograferingen. Det är därför jag inte filmat så mycket. För att jag kan inte riktigt filma alla grejer. Men nu sticker vi hem och lagar en jävligt snabb måltid. För jag kommer äta upp Emil annars. Det blir... Quesadillas! Quesadillas! Emil käkar tacos. Så jag blev lite inspirerad. Göra quesadillas! Klockan är 7:20, så ibland ser middag idag. Get your change. Ska du ha dem med såsen? Ja, tack. Ja. Yeah. Och sen efter jag har käkat så ska vi lägga oss i sängen och kolla på ett avsnitt av American Horror Story. Och lägga oss tidigt. Det var en lång dag. Good girl, sorry. You know what the fight with Dee Dee was about? I taped a football game over an episode of Dallas. Det är dags att avsluta denna vloggen och gå och lägga sig. Tack om du har kollat hela vägen hit. Jag hoppas att du gillat dem. Glöm inte att trycka på en stor tumme upp. Jag önskar dig en fortsatt fantastisk dag. Ännu en gång, tack så mycket för att du har kollat. Jag hoppas att du ses snart igen. Hejdå!